Advokat Berglund. Vi klagar sorgen. Och jag förstår att jag kom olägligt, men jag lovar dig, det gör jag alltid i dessa stunder. Tack. Jag vill bara lösa detta så snabbt smidigt som möjligt. Mina syskon är inte riktigt sig själva just nu. Finns det något jag kan göra här? Bra att du säger det. Det är faktiskt så att mamma inte lämnar något testamente efter sig. Så det blir bouppdelningen enligt de juridiska reglerna. Okay. Och eftersom huset är belånat långt över dess eget värde så blir bouppdelningen enkel. Vindkällan och aktieportföljen likvideras. På det sättet slipper ni sätta er mor i personlig konkurs. Och resultatet blir plus minus noll. Det räcker att någon av er skriver under här så kan jag ge mig av sedan. Sist vi talades vid så nämnde hon något om några diamanter. Ja, det är ju inte juridiskt bindande och vi vet ju alla hur hon var. Ja, tack. Legitimation. Marie. Johanna heter hennes dotter. Va? Enligt folkbokföringen så har fru Benius tre barn. Johanna är den äldsta. Carl Henrik den yngsta och Mattias i mitten. Ja, så det måste ju skett ett misstag här. Jag går och hämtar Carl Henrik och så löser vi det här. Okay? Carl Henrik, va? Ja. Du har tagit Berglund. Han är ju full inte med. Stackars lite. Ja, man har ju varit med ett tag och du skulle bara veta vilka historier man har upplevt i vår uppteckning. Men du vet ju vad som gäller. Du ska skriva på här. Där. Tack.